Fy fan. Det är jobbigt att åka motorcykel. FE350 Husqvarna. Satan så roligt det här är att åka fyrtaktigt. Det är ju en smaksak såklart. Jag verkligen gillar mina två takter också, men sjukt kul och mer vanligt enduro-spår. Här är ju magic. 2022 är ju inte så här jättestora förändringar. Det största är väl bromsarna kanske och kopplingen. Braktech. Så att kopplingen också, bromsar fram och bak. Svinna är samma som på gasgas, så att jag tycker att det är nu en helt ny såklart, men jättebra känsla. Så att det tror jag är nog bara en trevlig update. I övrigt 350, fyrtakt. Sjukt kul. Jobbet. Nu kör vi lite till.